Yes Matilda, dags att ladda batterierna då inför en häftig hemmamatch här i Sparbanken Linköping Arena. Sandviken står för motståndet, Sandviken som du känner mycket väl då efter många år i den klubben och lite sådär. Men vi börjar med känslan inför att möta Sandviken då här på hemmaplan. Nej, men det är väl de två matcherna mot Sandviken som man har sett fram emot mest inför säsongen. Så att möta dem hemma, det ska bli jättekul och jättekul att träffa gamla kompisar igen. Mm. Du, på bortaplan så blev det en komfortabel seger. Ni stängde ner defensiven fantastiskt bra där och vann med 7-1. Ett styrkebesked i den matchen, vad minns du från den? Nej, men vi var jättenöjda med den matchen. Vi slet som djur allihopa. Och ja, vi är jättenöjda med defensiven den matchen. Och ja, men efter den matchen så har vi väl pratat om det, att det ska vara psykmatchen liksom. Mm. För att vi var väldigt nöjda över den matchen. Mm. Så det ska vi göra imorgon också. Ett slags riktmärke att liksom, om man pratar defensivt, att kolla på den matchen då och liksom ta med de delarna, antar jag. Ja, men precis. Mm. Alla var jätteduktiga då och ja, men speciellt från forwards liksom, att de tog jobbet hela vägen liksom. Mm. Så det var riktigt skönt. Mm. Och sen segern på annandagen mot Västerås, det också ger energi förstår jag, och sen vidare in i den här matchen då. Berätta lite, har ni pratat någonting än så länge eller träning först och snacka efter träningen som gäller? Nej, men det känns väl som att vi är i bra form. Mm. Vi gjorde en bra match mot Uppsala sist också. Så ja, men det rullar på träningarna tycker jag. Så att vi ska väl snacka lite mer om inför matchen ikväll då. Mm. Vi som håller till i Lidköping, som du numera gör, vi känner ju Tilda Ström fantastiskt bra. En av de bästa bandyspelarna i världen såklart. Vore dumt att säga annat. Berätta lite om matchen mot Sandviken bortaplan. Tycker jag att ni stänger ner Tilda på ett fantastiskt sätt. Ni har ju fantastiskt bra försvarsspel som vi säger. Vad blir viktigt mot Tilda nu då, tror du, i den här matchen? Nej, men det är väl framförallt att göra det tillsammans. Och det visar vi väl senast liksom, att ja, men vi lär göra det ihop liksom. Mm. Och för att stänga ytorna så. Mm. Så det är väl det vi ska ta med oss imorgon också. Mm. Avslutningsvis, du kommer hit och börjar som ytterhalv upp på forwardspositionen nu då. Berätta lite bakgrunden kring det skiftet. Ja, det får du väl fråga Johan. Nej, men jag trivdes bra på halven, men nu är jag forward och det är också kul. Det är ju en helt annan position egentligen, men man får göra de här grejerna som man kanske inte får göra på halven. Och ja, men åka mycket djupe och sådär och få boll i sista tredjedelen. Så, mm. Så det är kul. Mm. Känns det bra? Ja, men det tycker jag. Mm. Det tycker jag. Det är ju, alltså, det var ju länge sedan jag spelade forward nu, så att det tar väl lite att komma in i det, men det känns bra att göra. Mm. Du har ju också ett bra skott som jag antar att Johan, utan att prata med Johan då, att Johan också ser som kanske ett vapen mot övriga lag att kunna avlossa det vapnet till sista tredjedelen. Ja, vi får väl se. det har inte blivit så mycket hittills, men ja, vi får se. Mm. Du, avslutningsvis, Villa Lidköping mot Sandviken 17-0. Skicka med någonting till de som ska upp hit på läktaren. De som kanske tänker att jag vet inte om jag ska gå eller inte. Skicka med något så vi får lite extra på läktaren. Nej, men vi hoppas ju såklart att många stannar kvar efter här matchen. Och ja, men att vi kommer bjuda på underhållande bandy, och det är ju mycket artister från båda lag liksom, så att det blir nog en rolig match. Mm. Lycka till!